Vi är här för att vi säljer våra automationslösningar och våra instrumentlösningar bland annat här till hela VA-sektorn egentligen. Så vi håller på med digitalisering inom vatten och avlopp. Hur har det gått då? Ja, riktigt bra faktiskt. Vi har en fin placering i montern i år här. Vi står precis redan innanför ingången och så har vi lite bulldoft i montern och sånt där också. Så jag tror det drar en hel del människor också, våra produkter. Så vi har haft riktigt bra faktiskt. Det här att man slår ihop tre mässor, hur ser du på det? Ja, både bra och dåligt. Vi har ju en liten monter då där uppe också i värmemässan. En liten Siemens-monter. Men det är klart att vi hade varit trevligt kunna ha en enda monter. Men samtidigt när man är verksam i flera områden så är det ju här ett sätt. Så vi har en liten monter och de hänvisar hit ner. Hur är känslan då? Ja, nej, men känslan är bra. Det är gott om besökare, bra bredd på besökarna och ja, det känns riktigt bra faktiskt. Så vi är glada i montern här. Så. Har ni fått så här leads och sånt också? Ja, ett hundratal sådär. Ja. Ja, det är rätt bra. Så, ja.